Det är en ständig kamp för att locka kompetenta ingenjörer. Nu hoppas gruvmaskinjätten Epiroc att samarbetet med Luleå Tekniska Universitet ska ge utdelning. Och företaget Somas, innovatör inom ventiler och reglerteknik, engagerade sig i Teknikcollege för att utbilda de värmländska ungdomarna. I sändningen för att diskutera företagens kompetensutmaning, Epirocs Jonas Albertsson, Teknikföretagens Frida Andersson och Liberalernas partiledare Nyamko Sabuni. Varmt välkomna ska ni vara. Aningen försenade är det dags för premiär. I sex program framöver så ska vi uppmärksamma bransch- och arbetsgivarorganisationen Teknikföretagens 125-årsjubileum. Tänk er ett liv utan elektricitet, utan dammsugare, kylskåp i bilen, numera också laddstolpar, effektiva jordbruksmaskiner och inte minst under det senaste året den medicinska högteknologi som faktiskt har räddat oändligt många liv. Det finns så oerhört mycket att vara stolta över när det gäller innovationer och företag som faktiskt har flyttat landet och industrin i en bättre riktning och givit Sverige ett världsrykte. 80% av exporten handlar idag just om företagen eller exportvaror från de här företagen. Sverige har under de här 125 åren gått från att vara en lantbruksjordbruksnation till den innovativa utveckling som sker idag med elektrifiering, digitalisering, automation och inte minst miljö- och klimatarbete. Och vi ska ge oss ut på en jubileumsresa och hitta lösningar, leta efter hur man arbetar på olika ställen. Vi ska gå och åka till stora och små företag över hela landet. Och ni kommer att träffa experter, företagsledare och politiker som ska vända och vrida på det här problemet. Allt under begreppet hållbarhet som Teknikföretagen har valt att ha som tema för det här jubileumsåret. Och som Claes Vårberg, vd, gav den här förklaringen till när jag träffade honom häromdagen. Ja, dels därför att vi globalt står inför stora utmaningar i hållbarhetsperspektivet, både socialt, ekonomiskt men framförallt klimat och miljö. Och det är industrin som står för många av de lösningarna till problemen med hållbarhet. Industrin är inte problemet, industrin pekar vägen framåt. Men du, hur viktig är just hållbarheten för att man ska lyckas framgent? Jag tror den är central, därför att konsumenterna, kunderna, vare sig det är affärer eller människor som handlar varor och tjänster, är intresserade av att det ska finnas en långsiktig uthållighet i det vi gör. Den tiden är förbi när vi betraktar varor och tjänster som engångsartiklar. Vi måste ta ett cirkulärt perspektiv och då blir hållbarheten väldigt central i det. Mm. Och du sa att det är industrin som står för lösningarna. Industrin har ju alltid jobbat med olika väg framåt lutade möjligheter och anpassar sig då till krav som ställs men vill också driva utvecklingen i mer hållbar inriktning så att säga. Är det stora skillnader på förutsättningar för när det gäller hållbarhetsarbete på företag i Sverige om du tittar internationellt? Jag tror så här att företag i Sverige ligger påfallande ofta i framkant men vi ska inte slå oss för bröstet och säga att vi är unika. Många arbetar ju med hållbarhet och många av våra storföretag har ju verksamhet i olika länder som man är över hela jorden och då tar man med sig best practice då från de olika länderna där man är verksam och så tar man med sig det hem och tillämpar det. Och man använder Sverige som en basmarknad. Vi är ju klassade som early adopters till ny teknik, det vill säga vi är snabbt ute, tar till oss ny teknik. Det gör att vi är en intressant marknad för många globala företag som inte är svenskbaserade att vara verksamma på för att plocka upp de nya kraven som ställs här. Men lite kan det väl slå det för bröstet när det är jubileum och allt? Ja, men vi har ju lyckats med ja, man kan säga så här, värdekedjeförändringen är ju ganska dramatisk här över tiden. Om vi går tillbaka i tiden när vi hade Volvo Amazon, då var det ett land, det var en svensk tillverkad bil. Idag har Volvos bilmodeller leverantörer från 90 olika länder, så världen har ju blivit integrerad på ett helt annat sätt. Och det har vi väldigt nytta av i de sammanhangen. Ställer krav på frihandel, ställer krav på rörlighet och ställer krav på utveckling. Ja. VD Claes Vårberg möter vi lite mer ingående i det sista, det sjätte programmet, dit också till exempel moderatledaren Ulf Kristersson och klimat- och miljöminister Per Bolund kommer. Kommer du möta rätt många politiker under den här serien faktiskt. Annie Lööf kommer också och redan nästa gång den 5 maj så kommer näringsminister Ibrahim Baylan till oss.
7 april, ja, man får hålla reda på månaden här. Vad krävs av politiken för att teknikföretagen ska kunna behålla den tätposition som faktiskt är avgörande för den svenska tillväxten, förutom förstås för företagen? Och i centrum för alltihopa, kompetensförsörjningen, som dagens program ska handla om. Det handlar om ett kompetensskifte utan motstycke i modern tid. 3 av 4 företag rapporterar att de har påverkats av kompetensbrist. Inom bilindustrin så kommer man inom 5 år att sakna 40 000 ingenjörer. Var ska de komma ifrån allihopa? Hur ska det gå till? Och i vilken utsträckning ska företagen själva kompetensutveckla? Hållbarheten som Claes Wåhlberg talade om måste förstås mötas av utveckling på utbildningssidan på alla nivåer. Unga människor och de som måste kompetensutvecklas in-house. Hur ska det här gå till då när ungdomar, som till exempel i ungdomsbarometern, säger att nej, de vill hellre bli veganer än ingenjörer? Man kan ju för sig bli båda delarna, tänkte jag skicka med som ett litet tips. Det här är frågor som vi ska vända och vrida på i det här kommande programmet som vi håller på med just nu. Och hit kommer, eller står faktiskt redan på plats, Liberalernas ledare Nyamko Sabuni, som ju har både, förutom politikerrollen, också ett förflutet inom utbildningspolitiken och hållbarhetschef inom OF till ganska nyligen. Men sen vill vi också gärna ha er som deltagare, ni som följer oss där hemma eller var ni nu sitter någonstans med publiken. Jenny Sandahl, du tar hand om alla de som vill ha kontakt med oss under sändningen. Hur ska det gå till? Tack Marianne, det gör jag. Jag står här och bevakar både Twitter, LinkedIn och YouTube. Så kommentera gärna i flödet där. Alternativt så kan du använda mejladressen losningarna-live@teknikföretagen.se. Då tar vi hand om frågorna och meddelar dem ut här i studion till Marianne. Mm, det brukar vara väldigt... Vi har redan nu fått en fråga. Ja, den har vi utrymme för den? Vi vill höra den direkt. Ja. Den här stora klimatutmaningen och det här stora kompetensskiftet som du pratade om. Hur viktig är industrins kompetensförsörjning för att klara klimatutmaningen? De går ju hand i hand de här, men hur viktigt är det att industrin klarar denna kompetensförsörjning? Mm. Lyckas vi med dagens sändning så ska det finnas något slags svar på det där mot slutet, hoppas vi. Tack så länge Jenny. Vi kommer ha tät kontakt under den här timmen. Men nu ska vi starta vår jubileumsresa över landet och det ska vi göra i det som kallas Region Mitt, det vill säga Örebro, Dalarna, Södermanland, Värmland, Västmanland och så Stockholm. Och det där speglar väl också vilken bredd det är på de här frågorna och hur företagen finns i landet. Vi ska strax besöka Somas i Säffle som producerar ventiler som säljs över hela världen. Och vi ska också besöka Epiroc i Örebro, global utvecklingspartner inom gruv- och infrastrukturindustrin med en mycket, mycket snabb utveckling bakom sig. Lite längre fram i serien så ska vi så småningom prata om digitaliseringen, ägna ett helt program åt det faktiskt. Och det må man väl säga att är det något som har hållit hjulen rullande under det år vi har bakom oss nu så är det väl digitaliseringen. Så också idag när vi ska träffa dagens första gäst och även framgent för övrigt på just Zoom. Så jag säger välkommen till Britt Nordström som är teknikföretagens regionchef i det som kallas för Region Mitt. Och det såg vi eller hörde vi att det är ett vitt område. Välkommen hit! Tack så mycket! Ja, du, vi har pratat om det största kompetensskiftet i svensk industrihistoria. 9 av 10 företag uppger att de haft brist på kompetens. Hur ser det ut i din region? Ja, men det är en ganska talande bild för vår region. De här 7 länen här i Svealand, 1500 företag, 100 000 anställda. Generellt så går det bra för våra företag, då vittnar de det. De producerar tjänster, varor som efterfrågas i hela världen. Men visst vittnar de hela tiden om en ständig brist på kompetens. Och vi är i en omställningsperiod nu, ett teknikskifte som du har nämnt. Digitaliseringen, elektrifieringen, AI, det ställer nya krav på arbetskraften. Du nämnde också fordonsindustrin, så det är en mängd ingenjörer både inom fordonsindustrin och inom annan industri som kommer att behöva kompetensutvecklande insatser i närtid. Vad ser du omkring dig då? Hur jobbar företagen internt med det här? Ja, men företagen gör massor. De finns med kring lärosätena,
både på gymnasienivå och mycket högre upp också, att finnas med i programråd, styrgrupper för att påverka utbildningarna, identifiera sina nuvarande men också kommande behov. Så det gör man på kort och lång sikt, och rent konkret så erbjuder man förstås det både studiebesök, examensarbeten, praktik, man är ute på skolorna och gästföreläser om sina företag och i specifika ämnen. Mm. Många företag engageras också i Teknikcollege, som är den här plattformen, en samverkansplattform mellan näringsliv och skola. Nu sitter det många vidöppna öron där ute, tror jag, och väntar på hur gör de? Finns det några bra tips här? Har du några sådana här bra exempel där framgången har varit tydlig? Så här kan man göra. Ja, men det är att vara långsiktig och konsekvent. Det här är ingen quick fix. Att jobba med de här teknikcollege till exempel, men vi har också företag som har jobbat särskilt riktat till exempel mot unga tjejer, tar hand om dem redan på högstadiet, följer upp dem i gymnasiet och ser en ökad ansökningsgrad till både tekniska utbildningar och sen får dem som arbetskraft. Så det gäller att vara uthållig. Ja, vi har ett bra exempel också i någon av orterna i Örebro län där företagen konkret gick på politiken när industriprogrammet lades ner och säger att vi ställer upp, om ni ställer upp så lovar vi att ordna både sommarjobb och praktikplatser. Och det är också ett bra lysande exempel på att företagen gör mycket. Mm. Tack ska du ha för den första bilden idag över hur det kan se ut i landet. Dagens tema kompetensförsörjning är ju större än företagen egentligen, för det handlar ju också om välfärd och till exempel tillväxt. Men svenska företag rapporterar ju också, 9 av 10 faktiskt, att de skulle kunna göra mycket mera om kompetensen fanns att tillgå. Det är ju en alarmerande siffra faktiskt. Och nu ska jag vända mig till dagens första panel faktiskt. Välkomna. Välkommen Nyamko Sabuni. Nu tänkte jag presentera dig i 3 roller här. Ja, gör det. Främst många roller. Liberalledare, det är vi väldigt väl medvetna om nu. Ja. Och sen har du också, det är inte så länge sedan du slutade som hållbarhetschef på ÅF. Och har också ett förflutet inom utbildningssektorn i politiken. Så att det kan vi använda till mycket, höll jag på att säga. Just det, jag var biträdande utbildningsminister. Ja, just det. Välkommen. Tack. Och välkommen också Frida Andersson som är expert på kompetensförsörjning på just teknikföretagen. Ja, det är en skriande brist på kompetens vi hör om faktiskt, med betydande konsekvenser för företaget. Vad tror du, Nyamko, att det här beror på? Ja, det beror säkert på många olika saker, och jag tror nog att teknikföretagen förmodligen har bättre bild än jag. Men jag tycker det är olyckligt att vi inte lyckas matcha den kompetens som efterfrågas av företagen samtidigt som vi har en hög arbetslöshet. Så att det vill säga, det är många människor som behöver arbete, men de utbildas inte till rätt saker. Och det beror väl på att vi inte förmår delvis ha det här livslångt lärande som är en svensk tradition. Men vad folk lär sig vet inte riktigt vad det är, för det matchar inte det som behövs. Nej. Sen är vi mitt uppe i en omställning, och det är klart att vi kanske fortfarande har ett utbildningssystem som uppfyller 1900-talets krav, men har inte lyckats komma in i 2000-talets behov. När man utbildade sig till en sak och sen var man kvar på det jobbet och på samma arbetsplats resten av livet. Exakt. Men du, jag tänker, när jag säger att det var inte så länge sedan du var hållbarhetschef på ÅF, alltså, ser du annorlunda på kompetensfrågan när du sätter på dig de glasögonen eller politikerhatten eller glasögonen? Inte speciellt mycket annorlunda, men jag förstår när jag satt på ÅF Afri idag då, så vet jag och förstår också hur lite ungdomar vet vad en ingenjör gör. Man föreställer sig att det är någon som sitter med sina block och rutor och Excel-filer och fyller i massa siffror. Om man kunde förklara vad en ingenjör gör för barn och unga, så tror jag många fler skulle faktiskt få ett intresse väckt för dessa utbildningar. Man gjorde ju en sån här undersökning kring hur man marknadsförde en universitetsutbildning i USA kring det här med ingenjörer som skulle jobba med bland annat energiproduktion. Och då beskrev man det: vill du vara med att utveckla den afrikanska landsbygden?
mot framtiden. Mm. Och då var ju alla med. Det är klart jag vill att det ska bli rikare, fattigdomen ska minskas. Ja, men då ska du bli ingenjör. Så att, beroende på hur man beskriver vad en ingenjör gör, så tror jag också att fler kan förstå hur de kan bidra till en bättre och hållbarare utveckling. Vi ska återkomma till det där, men Frida, vad får du för bild? Alltså, vad säger företagen när du ut och träffar medlemsföretagen? Men det är egentligen, jag pratar om att det här är en väldigt stor brist, men jag tycker också att det finns ett antal delar, precis som Janko sa. Dels är det att det är för få som söker de här utbildningarna, som är intresserade av de här utbildningarna. Vi ser också när vi tittar bland unga att man har ett stort intresse för hållbarhetsfrågor, klimatfrågor. Det som vi brukar paketera som Rädda världen-programmet är ju teknik. Programmet idag. Mm. Det är liksom en del. Det andra är att man behöver helt andra typer av spetskompetenser idag, till exempel inom cybersäkerhet. Vi behöver liksom de som är all spets i världen på det ämnet. Det har vi inte behövt innan, så de utbildningarna finns inte. Och sen det tredje är precis den här omställningen vi är inne i. De här ingenjörerna som tidigare gjorde en förbränningsmotor ska idag göra en elmotor. Och det ställer helt andra krav på de kompetenserna. Mm. Och det är inte bara ingenjörerna såklart, det är även de som ska producera de här. Men den här konkurrensen som är om spetskompetens och teknisk kunnande, vad kan företagen erbjuda då som är lockande? Oh, de kan erbjuda väldigt mycket. Dels så är det väldigt spännande arbetsplatser. Vi har ju företag i Sverige som är alltså världsledande på den produkten som de gör. Och det är inte bara de här stora alltså, fordonsindustriföretagen de man kanske tänker på. Det kan vara ett litet företag i Småland som är bäst i världen på det de gör. Det är ju häftigt. Vi ska träffa några sådana nu som är i stort sett bäst i världen på det de gör. För vi ska ge oss ut i verkligheten nu. Och allra först göra ett nedslag i Örebro hos Epiroc Rock Drills. Som är ett högteknologiskt IT-företag. Hela koncernen omspänner 14 000 anställda. Och det senaste decenniet så har det verkligen varit en fullständig explosion av behovet av mjukvaruutvecklare. Om man tittar tillbaka när jag kom hit 2011, då var vi 40 mjukvaruutvecklare och det var en chef för alla dessa. Nu är vi 250 i Örebro och vi har köpt ett bolag i Sydafrika där det är 100 utvecklare till. Så vi är ju kanske, ja, säger att vi är 350 mjukvaruutvecklare idag. Så det har ju absolut ökat jättesnabbt. Vi arbetar aktivt med vår kommunikation för att nå våra målgrupper och i vår kommunikation så fokuserar vi på personerna bakom våra gula maskiner. Och här arbetar vi hela tiden aktivt med exempelvis storytelling, med vilka bilder, bildval som visar människorna och medarbetarna och livet på Epiroc. Vi söker nu ganska många mjukvaruutvecklare och det är allt ifrån de som är djupast längst ner i styrsystemet, närmast operativsystemet, närmast hårdvaran, hela vägen upp till det som syns på skärmarna där det är webbteknik. Men vi gör också mjukvara i kontrollrummet som det vi ser bakom mig här, alltså rena PC-applikationer och webbapplikationer upp i molnet. Så allt ifrån embedded utveckling hela vägen upp till kontrollrummet faktiskt. Utmaningarna är ju just att i och med sociala medier och alla olika kanaler så gäller det att vara aktiv hela tiden att våga testa. Och Epirocs vision är ju att våga tänka nytt, så det är någonting vi präglar väldigt mycket i vårt arbete, att testa olika sätt att nå ut. Det gäller att våga helt enkelt. Det är högt i tak. Och man kan fråga vem som helst om hjälp och alla är hjälpsamma. Det är alltid en utmaning att hitta bra kompetens, så är det. Just mjukvaruutveckling är ju så eftertraktat. Mjukvaruutvecklare är eftertraktade, så vi försöker ganska långt ifrån Örebro för att hitta bra folk. Så är det, absolut. Men vi är ju en schysst arbetsgivare, en riktigt cool arbetsgivare, så jag tror det är många som söker sig hit också. Inom Epiroc behöver vi bli fler kvinnor och det här gäller ju egentligen branschen i stort. Så tjejer är någonting vi fokuserar på. Vi samarbetar med olika aktörer. Det är flera olika externa aktörer, skolor, det är universitet
Och de här samarbetena är jätteviktiga för oss för att nå den här målgruppen och är också viktiga för oss för att kunna vara med och påverka framtidens kompetensförsörjning. Men vi kommer att fortsätta rekrytera, som jag säger. Vi kommer att bredda upp. Så tidigare kanske det var bara C++, bara embedded. Men nu har vi börjat titta på webbutvecklare, .NET-utvecklare. Kanske mer AI kommer att komma in i framtiden. Så det kommer absolut att breddas efterhand. Det är jag helt övertygad om. Vi har hittat nya produkter som vi vill utveckla vidare. Ja, då ska vi hälsa ytterligare medarbetare på Epiroc välkommen hit, nämligen Jonas Albertsson som är chef för Technology och digital divisionen på Epiroc. Det är en väldigt stor koncern det här faktiskt. Med, är det 100 bolag eller något sånt där? Typ. Precis. Runt om i hela världen. Men du, när vi talar om kompetensbehov, vad betyder det om du plockar ner det så här konkret i företaget? Det som händer nu är att, som du varit inne på, det är ett ganska stort teknologiskifte som sker inom vår industri och många andra. Att man går mycket mer mot elektrifiering, man går mycket mer mot automation och digitalisering. Och det här ska man då krydda med de befintliga kompetenserna som vi redan behöver. Att förstå alltså applikationen, hur fungerar en gruva, vad är våra kunders krav inom olika verksamheter. Plus att man ska lägga till all den här nya kompetensen. Så det är en stor utmaning. Så att dels så behöver vi då utbilda vår egen personal. Men vi behöver också hitta väldigt många nya medarbetare som jobbar med mjukvaruutveckling, IT och vissa ingenjörsgrupper. Ja, men nu ser man ju ändå en enorm utveckling som vi hörde här. Alltså mjukvaruutvecklare som har mångdubblats på ganska kort tid. Men vad är det ni har missat som ni inte har kunnat göra då? Just på grund av kompetensbristen. Det är väl hastigheten i utvecklingen. Att för att hänga med de här snabbaste kineserna eller koreanerna eller amerikanerna så gäller det att vi har samma hastighet i vår utveckling för att hela tiden ligga i framkant. Vad är det som de gör som är snabbare än vad svenskarna gör som ju ändå ligger väldigt bra till? Det är liksom, vi har viss historik så att säga. Så att det är väldigt svår fråga, men att det gäller att ha en hög hastighet men också arbeta med vilka arbetssätt vi har. Så vi pratar väldigt mycket om att vi jobbar agilt och helt nya metoder att utveckla också för att få en högre hastighet. Det låter ju så oerhört dramatiskt när man säger att det pågår ett krig om ingenjörerna. Alltså, vad har ni för medel, för verktyg, vapen i det där kriget att använda er utav för att de ska attraheras just utav Epiroc? Ja, för mig så är mitt viktigaste verktyg egentligen vårt varumärke och det vi gör. Vi gör stora produkter som är en väldigt spännande miljö. Och skulle jag fråga en gemene man på stan, vill du bygga de här självkörande bilarna som alla pratar om som också är elektriska? Så är det precis det som våra team håller på med just nu. Du berättade faktiskt innan när vi satt och fikade innan här om just hur man kunde fjärrstyra en bil härifrån och så kör den iväg i Kanada. Typ. Vi kan i princip köra den hur långt bort som helst, men att det som händer är att det finns många familjer som inte vill hålla på att flyga ut till sin arbetsplats i Australien till exempel. Och det man har gjort är att man sett operatören i en skyskrapa någonstans och sen ser själva gruvan 120 mil iväg. Ja, jag är lätt attraherad utav sådana där. Jag förstår inte hur det går till. Men du, hur viktigt skulle du säga det är att vara ett hållbart företag för att attrahera arbetskraften idag? Det jag själv har märkt är så att säga att ett otroligt skifte de senaste 5 åren på den här frågan. Att jag har som för vana alltid att introducera alla nya medarbetare i Örebro. Och traditionellt sett så har man en grupp och man får kanske 3 frågor. Idag så blir man bombarderad av frågor runt hållbarhetsaspekter. Det ena är miljöfrågor, men det är också gender diversity frågor, eller hur könsneutrala vi är, vad jobbar vi med olika hållbarhetsdimensioner. Så det är ett väldigt brett spektrum av hållbarhet och inte bara kopplat till klimatfrågorna. Så det är en konkurrensfördel både när det gäller personal och sälj? Jag skulle säga att det börjar bli en förutsättning för att vara attraktiv överhuvudtaget så måste du ha de här hållbarhetsdimensionerna på plats. Och det har vi. Vi hörde ju också när vi besökte er alldeles nyss, snyggt det hos er förresten. Men då fastnade jag förstås lite grann för det här med kvinnor. Att man vill attrahera flera kvinnor. Och där har ni ett samarbete med Örebro universitet. Hur går det? Det går jättedåligt. Så att vi kan titta på de här ingenjörsutbildningarna så har vi inte lyckats attrahera tillräckligt många kvinnor och så har vi inte lyckats få dem att stanna kvar. Så vi har ett jättejobb att göra det ihop.
Men det vi försöker dra vårt strå till stacken är så att säga att vi får en större bas in i systemen. Att vi försöker få åttonde klassarna att faktiskt vilja bli ingenjör och gå i skolan hos på Örebro universitet till exempel i framtiden. Mm. Och då får vi ett nytt samhälle. Och attrahera dem väldigt tidigt då förstås. Men det här klarar ju inget företag av på egen hand. Vad krävs av samhällets och politikens sida? Jag tror man ska gå samman här. Så att säga. Vi försöker dra vårt strå till stacken. Och sen gäller det att man har ganska snabba system. Idag är kanske många av de här processerna relativt långsamma att omdana samhället. Mm. Jag tackar dig så länge, Jonas. Och sen kommer du och ställer dig vid panelbordet och ansluter till oss om en liten stund när vi går mot slutet. Tack. Nu ska vi närmare tillbaka till Jenny och höra hur går det med kontakten med de som tittar. Hej Marianne, jätteintressant diskussion ni har i studion. Vi har fått en del kommentarer. En är såklart att det är superintressant, men det finns även en fråga. Hur kan vi alla hjälpas åt för att vidareutveckla befintlig personal? Alltså kompetensförsörjning på arbetsplatserna. Vi kan lova att vi kommer att återkomma till den. Hade du mer? Eller ska vi ja, det har jag. Ja. Absolut. Hur ser det här ut i andra länder? Är utmaningen unik för Sverige? Ja, det kan man ju undra. Vi slår oss lite för bröstet ska man göra när det är jubileum. Men det kan ju hända att det finns, som Jonas just pratade om, folk, alltså Asien till exempel, där man är snabbare i utvecklingen än här. Vi återkommer till dig om en stund igen, Jenny, och plockar upp den. Vi har någon som kan svara här inne också. För vi ska flytta oss västerut nu. Vi ska till Somas i Säffle, som jag har helt andra förutsättningar än de Jonas Albersson pratade om i Örebro. Det är bara 9000 invånare där, så det är ju glesbygd. Och naturligtvis ännu svårare att få tag på personal då. Säffle, ja, ni tänker kanske på en kopp kaffe. Det gör de flesta. Men där finns också nu ett nytt landmärke och det är en jätteventil. Och det är precis det Somas sysslar med. Fabriksdelen är högautomatiserad hos oss. Vi har väldigt mycket styrda maskiner och vi har styrda maskiner med robotteknik. Och det kräver ju sin del av kompetensskalan. Vi har ju haft en tillväxt över tid som är ökande och där vi har behövt ha både kompetens för industrin, fabriksdelen av oss och på tjänstemannasidan. Ungdomar idag är inte så attraherade av verkstadsindustrin, men där försöker vi jobba. Vi är ute tidigt på högstadium och informerar och visar vad vi kan och att vi erbjuder praktikplatser. Och nästan alla som går ut den verkstadstekniska utbildningen kan vi i Säffle med omnejd erbjuda jobb. Det är väldigt få elever som går ut i en arbetslöshet efter en avslutad utbildning på det området. Säffle gymnasieskola driver ett arbete och har oss inom industrin och där representerar jag ju samtliga industriföretag i Säffle och även tjänsteföretag som är teknikorienterade också. Där vi ställer upp och för en dialog med kommunen och skolans representanter. Vi är med och har synpunkter på vad utbildningsinriktningen ska peka mot, vilka kompetensområden som vi ser framför oss har behov av imorgon. Motstånd mellan industri och politik, skola, den finns egentligen inte så mycket på en liten ort, utan det, där har vi samsyn på det och det är bara frågan om hur kommunen sen vill prioritera sina resurser med utbildning på skola och så vidare. Ja, då har vi hört både Epiroc och nu Somas berätta om sina samarbeten med högskolorna och vad det har haft för betydelse. Och nu ska jag välkomna Amy Lutfi som är professor i AI, Örebro universitet. Kul att se dig. Välkommen. Tack. Jag måste fråga dig först, för alla kanske ändå inte är helt bekanta med det här begreppet AI. Varför är det så omvälvande för industrin?
Ja, men AI är ett sätt att hantera den ökade digitaliseringen. Vi har mer information, vi har ett stort behov av automatisering. Och för att klara av de utmaningar vi har, vi behöver bättre mjukvara, lite som vi hörde från Ola tidigare. Och AI är ett sätt att skapa nästa generations digitala lösningar. Mm. Och alla de som ska leva med den här nästa generationens lösningar, hur kommer det att påverka inte bara industrin utan också våra liv? Ja, men det som är svårt och en utmaning med AI är att utvecklingen går så otroligt fort. Så det vi kommer att mest troligen se är en ökad användning av automatisering och autonoma system där vi behöver ha en kännedom över hur de här nya teknologier fungerar så vi kan förhålla oss till detta, att vi vet hur vi jobbar ihop med den här typen av teknologi men också hur vi klarar av den här omställning som vi har pratat om tidigare. Mm. Och hur klarar tycker du, nu jobbar du på en högskola, men hur tycker du att det svenska utbildningsväsendet klarar att hålla den här takten som är nödvändig nu? Ja, det är definitivt en utmaning och just att högskolorna och universitetet ska nu jobba med livslångt lärande också ställer nya krav på lärosätena. Vi behöver hitta nya former att leverera utbildning så att den är anpassad efter hur vår vardag ser ut. Den är anpassad efter en ökad digitalisering men också samtidigt skapa relationer. Vi har haft länge det här konceptet kring MOOCs, det vill säga öppna kurser, men det har inte riktigt tagit fart som man hade trott. Man ser lite mer användning nu under pandemin, men i slutändan handlar det också om att bygga en regional relation med framtida företag och studenter. Mm. Och hur bra tycker du att Sverige är på att hålla den nivå som är nödvändig? Ja, det gäller ju företag också naturligtvis. Absolut. Så det finns ju väldigt många andra initiativ globalt där man satsar på också livslångt lärande eller digital skills upskilling. Mm, jag tror att Sverige är väldigt bra med hänsyn till att man har väldigt många separat initiativ. Vi ser fler och fler plattformar, till exempel AI Competence, Learning for Professionals, några exempel. Det som de andra länder har, som inte finns än i Sverige, är att man har lyckats bilda en samordning kring många av dessa initiativ. Någon slags flaggskepp kring att gå vidare med reskilling och upskilling. Mm, och det kanske är nästa steg för Sverige är att man kan samordna många av dessa plattformar, man kan samordna många av dessa projekt. Mm. Vi hörde om Epiroc och era samarbete till exempel. Kan du ge några bra exempel där de här samarbetena har satt fart på den utveckling som är nödvändig? Ja, ett exempel är ett program som vi har här på Örebro universitet som heter Smarter som satsar särskilt på digital spetskompetenser och där ger vi kurser på en avancerad nivå gratis till yrkesverksamma. Och det finns andra liknande exempel av sådana program runt om i landet. Jag tror en sak som Jonas pratade om som jag tror är väldigt viktig är just hur man skapar incitament för att ta den här typen av utbildningstillfälle. Och det måste ske hela livet, det vill säga från de unga till de yrkesverksamma och även också de äldre. Mm. Och fånga tillfället förstås innan det försvinner bort. Men jag tänker för många små företag kanske ute i glesbygd så måste det ju AI vara rena grekiskan faktiskt. Alltså, hur får man med de här som inte bor i närheten av en universitetsstad eller är i spåren redan? Så ett sätt är att jobba med digitalisering på ett effektivt och också mänskligt sätt, det vill säga att vi skapar utbildningstillfällena som passar yrkesverksamma. Men vi använder digitalisering dels för att underlätta att man får tillgång till kunskap, men också så att vi kan prata och vara interaktiv. Så i vår Smarter-kurser vi har ett antal vad vi kallar för synkronlärande moment. Det är att man pratar med varandra och man låter studenterna, så de yrkesverksamma, lyfta de problemen som de har i sin vardag i sin kurs. Mm.
En väldigt viktig aspekt när man jobbar med livslångt lärande och kompetensutveckling är också att arbetsgivaren förstår hur man verkligen tar del av den nya kunskapen som de anställda nu får när de tar sådana här typer av korta kurser. Mm. Det är många som ska vara med på banan för att det ska fungera. Tusen tack ska du ha, Amy Lutfi, som jag har pratat om det allra senaste i utvecklingsvägen, som ju nästan alla måste komma, ja, alla måste hänga med så att säga. Tack. Nu ska vi vända på det, för att detta jubileumsår så har vi ju fokus framför allt på lösningar. Men under 125 år har det ju hänt otroligt mycket med teknikutvecklingen. Nu ska vi titta på en sån produkt som har förändrat allas våra liv. Idag är telefonen en av de mest självklara tekniska apparaterna vi har. Och när telefonen uppfanns förändras ju hela vårt samhälle. Och Sverige har haft en betydande roll i dess historia. Historien börjar den 14 februari 1876 i USA när Alexander Graham Bell lämnade in en patentansökan på sin uppfinning. En apparat för överföring av ljud med hjälp av elström. En telefon. Det råder dock lite delade meningar om vem som var först. Var det verkligen Bell? Eller var det Elisha Gray? Eller Antonio Meucci? Och Sverige var faktiskt ett av de länder i världen där telefonen snabbast fick ett starkt genomslag. Den svenska pionjären inom telekommunikation och entreprenören H.T. Cedergren insåg snabbt att telefonen kunde förenkla livet för människor, både privat och på jobbet, och påbörjade ett samarbete med Lars Magnus Eriksson och hans nystartade företag, som nu blev företaget L.M. Eriksson. Och de var faktiskt först i världen med att tillverka bordstelefoner. På mindre än 10 år blev Stockholm världens telefontätaste stad. Under de första 25 åren kunde man inte ringa själv direkt till den man sökte, utan alla samtal kopplades av telefonister som arbetade i stora telefoncentraler. Och det var först i början av 1920-talet som Ericsson utvecklade en automatisk växel som svenska Televerket godkände. Den första stationen i Sverige hette Norra Vasa och låg i Stockholm. Själva växeln, eller 500-väljaren som den kallades, blev snart en viktig exportprodukt och man kunde snabbt hitta Ericssons växlar över hela världen. Telekomföretaget LM Ericsson räknas till de svenska snilleindustrier som fick störst framgångar under 1900-talet. Redan 1969 bestämde sig de nordiska länderna för att tillsammans utveckla ett gemensamt system för mobiltelefoni. Och 12 år senare, den 1 oktober 1981, kunde man inviga det första helautomatiska mobilsystemet i världen, NMT. Och en viktig del av NMT var den digitala telefonväxeln som Ericsson i samarbete med svenska Televerket, idag Telia, utvecklade under 1970-talet. Under 1980-talet så blev det allt vanligare med mobiltelefoner. Och med det kom också krav på en europeisk standard, GSM-system. Global System for Mobile Telephony, som medförde vad som ibland kallas den mobila revolutionen. Och de togs i bruk 1991. Och det var också nu som vi började skicka korta meddelanden som sms till varandra via mobiltelefonen. Men så kom den intressanta frågan upp. Skulle vi också kunna surfa och skicka e-post till varandra? Ericsson började att arbeta med en lösning för det och insåg snart att fler tillverkare jobbade med samma problem. Så istället för olika standarder tog Ericsson, Nokia och Motorola fram ett gemensamt system. Wireless Application Protocol, eller WAP som det kallades. Tyvärr blev det aldrig någon succé, mycket på grund av att skärmarna ju var små. Men som så många gånger förr så hade man ändå visat på en möjlighet som någon annan kunde förfina. 10 år innan Apple premiärvisade iPhone lanserade Ericsson den första telefonen som kallades smartphone. 2007 lanserade Apple sin första iPhone och efter det förändrades väldigt mycket på hur vi idag, 2021, kommunicerar.
Ja, det återstår ju 5 program i den här serien, så vi kommer att återknyta bekantskapen med Kjell Ericsson och hans tillbakablickar många gånger. Då ska jag också återknyta kontakten med panelen. Välkomna tillbaka, Nyamko Sabuni, Frida Andersson och Jonas Albertsson. Ja, nu har vi gjort lite nedslag runt om i landet och hört olika röster om hur allvarligt det här problemet med kompetensförsörjningen är. Vad har ni för samlad bild hittills? Hur allvarligt är läget? Ska vi börja med dig som är ny i panelen? Det är väl artigt och bra. Tack för det. Man brukar kvinnorna få börja, men att det är ett allvarligt läge. Vi står inför ett stort skifte när det gäller teknologi och den biten. Samtidigt så har vi också världens möjlighet, skulle jag säga, för att tittar man på industrin så är det ganska dåligt när det gäller mångfald och inklusionsbitar. Så alltså att genom att jobba med de parametrarna så ökar vi faktiskt den basen vi skulle kunna attrahera. Mm. Men hur jobbar man med det då? Med återväxt och utveckling inom företagen? Jag tyckte Britt hade det på ett bra sätt, att det gäller att jobba långsiktigt. Vi har jobbat långsiktigt på Epiroc under många år, så att säga. Vi har bjudit in våra åttonde klassare regionalt under många, många år, så att säga, för att skapa en förståelse. Hur ser en modern industri ut? Och skapa en korrekt bild av vilka möjligheter som vår typ av verksamhet faktiskt kan erbjuda. Mm. Vad säger du, Linda? Vad får du, eller Fria, förlåt, vad får du för intryck när du pratar med företagen inom teknikföretagen? Alltså, vilka möjligheter tycker de att de har att ge den här fortbildningen? När det talas om, alltså det är sådana mängder när man pratar om tiotusentals ingenjörer på kort tid. Ja, men det är det. Det är stora mängder. Och man ska, det här är inte bara ett problem vi har i Sverige. World Economic Forum gjorde ju nya siffror på att man tror att ungefär över hälften av alla de som är anställda inom EU kommer behöva fortbildning mer än en månad. Så det här är ju, det är hur mycket personer som helst. Så det här är inte bara ett lokalt och svenskt problem. Men vissa företag tycker att man ändå har ganska goda möjligheter. Men som vi var inne på innan, vi har inte ett utbildningssystem som är byggt för det här. Det finns en gräns för hur stort ansvar som företagen kan ta själva och hur många de kan utbilda internt. Det handlar också om vilken kompetens som finns på företaget. Epiroc är ett stort företag. Ni har ju mycket kompetens internt, mycket spetskompetens. Men majoriteten av det svenska näringslivet är ju inte företag som är så stora. De behöver andra typer av möjligheter. Vi måste sänka trösklarna för det här. Ska stapla problemen på varandra. Vad ser du för framgångsrika exempel då, där företagen har utnyttjat sina resurser? Jo, men det finns ganska många det också, så vi ska inte bara måla det här nattsvart. Dels är det många företag som jobbar tillsammans med våra lärosäten. Vi har ju också yrkeshögskolan som ligger på en annan nivå, som också har mycket samarbete med näringslivet. Och det vi ser är väldigt framgångsrikt. Vi ser också att företagen hittar olika typer av karriärvägar internt. Jag tror att du var inne på det. Det handlar också om att visa när man väl har attraherat medarbetare till företaget. Hur kan man utvecklas internt i det här företaget? Och det ser vi verkligen är en nyckel kring utbildning. Mm. Unga som kommer in i företagen vill utbilda sig. Man vill lära sig nya saker. Det är vår bild som vi får från våra medlemsföretag. Vi ska återkomma till ungdomarna, men om vi pratar mer om fortbildning nu, så tänker jag, Nyamko Sabuni, alltså politiken ställer ju väldigt höga krav på hållbarhet och vad som krävs för att uppnå de målen. Men finns det motsvarigheten i utbildningsväsendet? Står utbildningsväsendet på tårna och väntar på att kunna hjälpa till med det här? Nej, det gör det verkligen inte. Och jag tror att, precis som Frida var inne på, så måste också den svenska skolan anpassa sig nu till 2000-talets krav. Det är att jag tror vi måste se över våra timplaner. Den svenska eleven går mycket mindre, färre antal timmar jämfört med många andra elever ute i världen. Vi har alldeles för lite fokus på matematik och naturorienterade ämnen. Det är många som säger på universitet och högskola att det kommer många elever som måste repeteras liksom, gymnasiekompetensen för att påbörja den riktiga kursen. Och där har vi ett stort ansvar att se till att grundskolan håller högre nivå. Mm. Men tycker ni att företagens behov kan man påverka innehållet i utbildningarna? Vad har ni för möjligheter att göra det? Jag tycker, som i mitt specifika fall mot Örebro universitet och Luleå, som är två av våra viktigaste samarbetspartners, så har vi en ganska stor påverkan. Vi sitter med i deras fakultetsråd och engagerar oss och lägger tid på att faktiskt få
de utbildningar som vi efterfrågar. Sen finns det en tröghet i det akademiska systemet som kanske inte alltid matchar den verklighet vi inom industrin lever med, men att jag tycker fortfarande att öppenheten finns med, mot både Örebro och Luleå skulle jag säga på ett stort sätt när det gäller de här frågeställningarna. Men alltså när vi nyss pratade AI här, som för många är väldigt svårt faktiskt att omfamna och ens begripa riktigt vad det är. Mm. Du jobbar ju tillsammans med Örebro högskola, ja, just om det till exempel. Konkret, vad ger du dem för input? Det som vi gör, det är väldigt ofta på forskningsnivå. Så att säga. Vi behöver hitta en teknisk lösning för ett problem och sen så kanske vi sätter en industridoktorand. I vissa fall har vi haft gäster. Vad kan det vara? Ge oss ett exempel. Vi har ganska komplexa problem. Man ska lasta en skopa som är så här jättetråkigt. Som ska användas i gruvan. Som ska användas i gruvan. Ett väldigt komplext problem. Väldigt många frågeställningar där vi då forskar. Haft en gästprofessur från Kanada som har varit verksam på Örebro universitet som exempel. Mm. För att, liksom att komma närmare vår verksamhet men också att vi kan samutveckla. För det här partnerskap är en jätteviktig frågeställning. Att man är ganska isolerad om man försöker göra allting själv. Utan man måste öppna upp och faktiskt hitta bredare anfallsytor på problemen. Jag kan vara den enda i hela Sverige som måste ställa den här frågan. Men vad kan AI göra för att den här skopan ska arbeta på rätt sätt? Den möjliggör så att säga att någon form av självlärande system som gör att man inte behöver liksom programmera alla de här olika scenarierna som finns, utan man kan faktiskt ha ett system som är ganska självlärande. Men nu är ni till och med i samma stad, men Linda, alltså om man är ett företag som ligger långt åt, alltså ute i glesbygd, som inte alls har den naturliga kopplingen till en högskola, så ska man anpassas efter en AI-utveckling. Mm. Men jag skulle nog säga, nu är Epiroc ett gott exempel och de finns, men att det generellt är svårt för företag att påverka utbildningssystemet. Vi upplever ofta att man tycker att man inte blir insläppt, att man inte får gehör för de önskemål som man ändå har, att man tycker att man, det finns inte alltid rätt liksom, ytor för att diskutera de här frågorna. Och det är två skilda världar och det har vi stor respekt för. Mm. Men det finns heller inte ett uppdrag för utbildningssystemet idag att riktigt ta hänsyn till näringslivets behov på det sättet. Så det är något som vi efterfrågar för att fler, inte bara de här framgångsexemplen, ska komma in. Det är en jätteviktig dimension. Ja. Att det ska vara tydligt mot akademin att det här är en del av vad som är förväntansnivån. Att jobba med kanske livslångt lärande men också en öppenhet mot. Det har skett förändringar på kort sikt, men historiskt sett har det inte varit på det sättet. Nej, jag tror det är jättebra att akademin släpper in företag i större utsträckning. För den utveckling som vi befinner oss i går väldigt snabbt. Och akademin kommer aldrig kunna hinna med om inte företagen får berätta exakt vad det är de behöver. Och vi har ju alltid också känt likadant som politiker att vi bestämmer inte innehållet i utbildningar. Vi kan ju säga att vi vill en bra lärarutbildning, men det är ju lärosätena som bestämmer hur lärarutbildningen utformas. Så att det är jätteviktigt att lyssna på professionen, lyssna på företagen och se till att man utvecklar utbildningarna med tiden också. Mm. Men är politikerna tillräckligt medvetna om situationen då? Ja, vi är medvetna om att vi inte bestämmer innehållet i utbildningar. Mm. Men jag trodde nog ändå att universitet, och jag tror det är så att de har blivit bättre på att ta tillvara på företagens behov och att företagen får vara med. Men tydligen kan det bli ännu bättre. Mm. Jenny, det växer ju så mycket frågor så det är inte klokt när man står här och lyssnar på kunskaperna eller expertisen. Men vad säger de våra tittare? Vad är det de undrar över? Jag har fått in ett par frågor här och bland annat så är kopplade mycket till det du diskuterade precis. Vad är företagens ansvar och vad är politikens ansvar? Och lite mer specifikt, vad skulle politiken kunna göra för att dimensionera utbildningsplatserna och få en balans? Då det här verkar vara ett nationellt problem att industrin har ett större behov än vad utbildningen levererar såklart, så att säga, inom olika roller. Så vi börjar med den. Mm. Hur ska man uppnå den här balansen, Jamko? Mm. Jag tycker idag att först är vi efterfrågan och så startas det utbildningar och sen så fylls de inte på. Så att vi har ingen förmåga idag att intressera studenter för de utbildningar som behövs. Så där behövs det verkligen en samverkan mellan både politiken och näringslivet, myndigheter och andra. För också den offentliga sektorn efterfrågar medarbetare som vi inte får personer att gå utbildningar för. Så att det är ett stort problem. Och för oss som liberaler så menar vi att det är viktigt att utbildningar
håller hög nivå. Så vi vill inte heller ha hur många universitet som helst. Högskolor kan det finnas några fler, men också högskolor måste hålla en kvalitet, och då får de inte finnas överallt, utan studenterna får också ta sig dit. Men nu sa du som liberal, när teknikföretagen ska arbeta mot politiken, ja, inte emot, men, men Linda, så, det finns ju 8 partier. Ja. Eller Frida, förlåt. Ja, men det gör det. Och vi jobbar ju mot alla. Samtidigt såklart. Men vi ser att det finns ett antal delar ändå som alltså, politiken har som sina styrmedel. En sak är finansiering till exempel. Om vi går in på lärosätena igen, så får inte de finansiering kopplat till samverkan idag till exempel. Så de har inga ekonomiska incitament att samverka med näringslivet, och det är ett hinder. Om man tittar på dimensioneringen också, om vi tittar på liksom gymnasieskolan och mer produktionspersonal för vår del, så är ju också de utbildningar dyra. Vilket gör att om det är en kommunal utbildningsordnare som ska ge dem här, så är det kostsamt. Man kan inte ta in lika många elever, och det gör att man kanske också behöver se över finansieringen för de delarna. Vi har till exempel också drivit frågan kring att man idag kan man gå en yrkesutbildning och man kan gå en så kallad högskoleförberedande utbildning. Vi ser ju på alla våra undersökningar att man inte får den här högskolebehörigheten är ett starkt signalvärde till att man inte väljer yrkesutbildningen. Det skulle vi till exempel vilja se ändra. Vi kan inte ha en andra klassens utbildning som är yrkesutbildning som leder till de här viktiga jobben i industrin. Och också som du sa, alltså välfärdsjobben ligger ju också där. Det är sådana små nycklar som vi tycker att politiken kan hjälpa oss med. Det är ju annars ett sätt som man har sett i många Tyskland till exempel. Gå mer och mer mot yrkesutbildning och ganska framgångsrikt. Men jag skulle ändå vilja att vi grottar lite mer i det här med ungdomarna, de här som hellre vill bli veganer än ingenjörer. Jag får inte det där att gå ihop riktigt, för ungdomar idag är ju väldigt intresserade av hållbarhet. Varför är de då intresserade? Du var inne på det också lite grann. Vad är orsaken till att man inte lyckas fånga upp det här intresset? Nej, men man måste nu kunna förklara hur hållbarhet skapas. Jag tycker från politiskt håll så har ju problemet varit att vi har väldigt mycket sagt till medborgare att det är du som ska göra rätt. Om du bara ställer om ditt sätt att leva så kommer det att bli bra. Så fungerar det inte, utan snarare tvärtom. Vi ska göra det lätt att göra rätt. Det vill säga, det är näringslivet som måste skapa hållbarhet. De måste utbilda sig till de utbildningar som krävs för att skapa hållbarhet, så att vi sen som individer beter oss rätt. Jag kommer fortsätta köra en bensindriven bil om inte det skapas en eldriven bil. Och ska det skapas en eldriven bil, då måste vi ha energiproduktion. Och det som har varit Sveriges framgång så här långt är att vi har ju ren elproduktion så här långt. Men med elektrifiering så är det frågan, hur ska vi klara det när kärnkraften stängs ner? Där kom det in igen. Så att det kommer vara jätteviktigt. Allting ska elektrifieras. Industrin ska elektrifieras. Transporterna ska elektrifieras. Så vi kommer behöva mycket mer energi än vi idag vet om hur vi ska klara av att producera den. Det är en komplex fråga verkligen. Men Jonas, jag tänker ändå, ni har ett sånt här samarbete. Ni plockar in ungdomar väldigt tidigt, och det finns SKF som har egna gymnasier, tekniska gymnasier till exempel. Måste det gå mer åt det hållet ändå? Alltså, man kan inte bara sitta och vänta på att ungdomar plötsligt ska bli intresserade. Jag lever ju ofta i tron att man ska ta över det i sina egna händer, så att säga. Så kommer inte lösningen från någon annan, så får jag se till att skapa dem så att vi som Epro kan vara ett bra företag 150 år till. Så vi har lyckats liksom omdana oss själva under väldigt många år. Och vi kommer fortsätta göra det. Sen hittar vi lösningarna. Och om den kompetensen sen sitter i Sverige eller om den sitter någon annanstans. Vi är globala företag, så vi kan också titta ut mycket mer globalt perspektiv. Det som jag har en jättefördel är att jag har väldigt utmanande kunder i Sverige. Så när Jan Moström på LKAB kommer och säger till mig att jag vill ha en helt CO2-fri gruva 2030 uppe i Kiruna Malmberget, så är det ju en fantastisk utmaning både till mig och mina kollegor eller våra konkurrenter på Sandvik att faktiskt ta oss an de här utmaningarna, ta fram de här produkterna, de här systemlösningarna med våra svenska kunder, som faktiskt gör att vi kan skapa nya produkter som vi kan sedan globalisera. Och det är en jättestyrka i det här infranätet vi har. Hörrni, tiden går så fort. Vi måste avrunda faktiskt. Vi får trösta oss med att vi har 5 program till att återkomma till de här frågorna. Det är roligt, för den ena frågan väcker ju nästan den andra. Tack Nyamko Sabuni för att du var här idag. Nästa gång så kommer som sagt vara näringsminister Ibrahim Baylan. Och ja, ni kommer att möta så många politiker under gång här. Och hör gärna av er till oss.
och gärna av er till er eller till oss också. Det kan ni också göra via mail. Då är adressen, om jag nu har rätt här, losning som lösning, ni vet, bindestreck. Nu ska vi se, jag tror jag ska be få något i örat här. Losningar, bindestreck live, och sen är det ett och teknikföretagen.se. Så kan vi höras igen, men framförallt så vill vi förstås att ni fortsätter att titta på oss. Vi är tillbaka om precis en vecka. Tack för idag.